Jag har målvakt som vågar tidigare, va? Telelarm. Det är staten där. Gamla Telia. Det har ju inte besiktats. Nej. Det är ju sant här också. Vad är det här för gammal hiss-system? Väg som ettan låst. Ja. Det ska vi få ut där via tvåan. Låst. I portkod. Nu har det inte varit tidigare. Det var målguiden som låg i den här tidigheten. Noll och direkt till två. Oh. Finns det ingen träffa om man ska komma till ettan? Vi kan kolla. Det här är en gammal statlig byggnad. Den är kommunal. Vi har inte stått heller larm på isen. Det är trafiskt.